vi köra lite Clash Royale och med Louise. Ja. Och han ska ha random skill för idag. Ja. Men vi ska öppna lite freeshets. Och så ska vi hoppa in i en live attack. Ja. Först ska vi bara visa vår deck. Vänta, kolla om jag har den här. Det är jag som har gjort den här decken. Och ja. Den är bra. Vänta, requesta lite cards också. Ja, så. Dirty murder user. Yeah. Men gå in nu då. Ska requesta. Och vi har fått wizard, ja. Mm. Men inte visste det. Det jag vill säga är att ni måste prenumerera på min kanal Random Skill Free som han sa innan. Mm. Och okay. Gilla den här videon och kommentera vad vi ska och göra nästa gång. Och prenumerera på denna kanalen också såklart. Och sen, jag nu och kör vi en riktig Erik mat. Åt kattmat innan. Ja, det borde ni se. Det var riktigt äckligt alltså. Men det ligger på Louis kanal då. Mm. Random Skill Free. Utan mellanrum. Vi kommer fortsätta. Vi kan, kommer köra Rocket direkt eftersom vi såg honom använda den då. Ja. Han ville säkert att man skulle... Fan! Han har spanerdäck. Men denna däcken är rätt så bra men mot spanerdäcks. Men det är rätt farligt att möta dem för de är riktigt... Det är jobbiga. Liksom, Fan. Han kommer att roa direkt. Vi ska spara lite elixir och kolla vad han gör. Alltså jag hatar spanerdex. Okej, då dödar vi honom. Dödar tombomtör. Fan, okay. Han hade det. Vi han visste behöva... att du skulle ta den. Vi behöver rage-hola. Mm. Alltså man kan ju typ inte göra någonting mot... Kom igen. Nej, inte rocket. Jo, den kan man väl ta. Oh, Ola. Och Barbarian. Ja, bra Ola. Jädra Arrowa. Fan. Oh, det... Nej. Shit. Husch, inte två slag i alla fall. Vi ska i alla fall vinna mot den här spanerdicken. Åh, jag hatar... Nej, Ola, spara minion hard nu. Mm, det, nej, vi ska döda den med rocket och sen... Nej, döda inte bombtarmen med rocket. Varför? Han har spanerdäck, Ola. Ja, han har spanerdäck. Ja. Mm. Alltså, det är liksom farligt. Jag tror han kommer så att... Nej, men Ola. Ja, så gjorde han det. Det var osmart. Nej. Om jag får säga det själv då. Men... Fan, inte säga det själv. Vad gör du, Ola? Jag är... Nej, det är du inte. Du behöver ragea det. Vad tror du, Erik? Ja. Ah. Oh. Det är över. Det är över. Oh, Jesus, vi gör oss. Och nu så kommer han göra balloon. Säg inte att du missade tower, Ola. Det gjorde jag. Du skämtar, Ola. Du suger på dem. Det är det minsta man kan säga, Ola. Okej. Okay. Han kommer arrowa det så du vet. Kolla. Nu är det bara att försvara här. För alltså, när du... Ola! Försvara bara. Oh, jädrar. Du missade, Ola. Fan! Ola! Fan! Jävla skit. Distract! Oh my god, oh my god. Fan om vi förlorar detta. Nej, vi har förlorat. Vi kommer hinna. Är du säker? Rich, Rich! Gå igen fort, fort! Ola, men... 20 sekunder! Ola! Oh my god, bara han om vi klarar det. Det är därför man ska ha rocket. Så man hinner dö. Ola, bomb tower! Fan. Det har fan. Precis. Nej, han har arrows. Oh my god. Oh! Alltså, oh my god. Han hade arrows inne ju. Idiots!
sån idiot alltså. Oh my god. Jag trodde att vi skulle förlora det ett litet tag, men nu så ska jag och Ola köra då. Ja. Med denna leken, så ni får se liksom. Alltså det där var ju helt sjukt. Jag sa ju att det är farligt när man möter spanerdex. Ja. För de liksom blockerar vägen. Och om någon... Och då så kan man liksom inte... Och den som vinner över de två möter mig. Mm. Men... Men vad fan? Men vad gör du, Ola? Du förstör ju för mig. Okej, okay, men ja, nu okay. Så kör vi en... liten, vad heter det? Friendly battle här. Ja. Ska du köra eller? Ja. Ska du köra? Eller? Friendly battle. Oj. Så. Så ja. Nej. Nu ska vi möta mig som också är spelare idag. Fast som har 100... RSM. VS. Ola. Ska du köra? Erik kan se vad jag gör. Ta en liten lock där. Ta en liten arrows där. Hur fan ska vi röra dem? Och jag har bomb tower level 5. Ola, ingen bryr sig om det. Alltså det är inte roligt att du säger så hela tiden. Du försöker bara vara bäst hela tiden. Alltså. Erik är lite getting. Nej, det är du som är getting. Men man behöver inte bråka. Vi har samma däck då. Inte ett enda jävla slag alltså. Det svider för dig, jag svär. Erik är lite dålig på att svära. Okej. Alltså Ola, det gjorde inte ett enda slag på det. Ska du köra eller? Jag väntar, Erik. Han missade den också. Det var det sämsta jag har sett, alltså. Hur kan man vara... Jag skulle inte ha missat den. Alltså, det är typ det sämsta man kan göra. Att missa ett sånt tower. Det är väl lite onödig rage, Ola, men... Och det var ett onödigt bomb tower. Nej, Erik, det dödade ju barbarian. Så... Ja, men vet du vad? Du kommer missa igen säkert. Åh, de korsades. Ja, men jättekul, Ola. Jag leder fortfarande. Tack för Harrison. Varsågod. Fan, det var en onödig rage. Nej. Nu kan du aldrig inte rocka till vård. Det är rocket fighten. Ja. Yeah. De har exakt samma li. Åh jädra, det är bara för att vi bara rocketade hela tiden. Oh, tack för det sen. Det ser ut som att vi kommer vinna bråket. Gör det. Vi har 2 minuter. Är det Ola som leder? Nej. Är det du? Ja. Nej, fan! Jag är helvete. Jag
Ja, det är synd, Ola. Nej, snälla, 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 snälla. Det svider. Men ja. Det var allt för denna videon. Hoppas ni gillar den. Och ja. Glöm inte att prenumerera och sånt. Så ses vi i nästa video. Hej då. Hej då.